Damer och herrar, vi befinner oss i Göteborg utanför Tug Burgers. Och idag är det dags för en riktigt galen, ganska sjuk challenge som jag har gått och tänkt på i, jag tror det är över ett halvår. Jag vill göra det så länge och idag är det dags. Jag ska utmana matkoma i en hamburgerduell på 3 kilo hamburgare. Ja, det kommer bli riktigt galet, men jag tänkte säga jag kan inte göra det själv. Så jag behöver en kompanjon, hoppa in. Så jag tog in en stark PS, det är Anton, that's Anton, det vet that's. Man, det, vet det är mycket nicknames du har. Det här nicket är ju det bästa tror jag. Ja. Det är bra till den här tävlingen kan jag säga, för det, ja, det är så. Kaggen krävs. Som sagt, utanför Tug Burger i Göteborg och vi ska göra en sjuk challenge. Vi ska då splitta på en 3 kilos hamburgare. Så vi får en 3 kilo burgare och de får en 3 kilo burgare. Vi tänker väl upp 1,5 kilo var. Ja, kanske precis. Om du käkar mer eller jag mer och tvärtom. Ja, så och sen går det här på tid, så den som äter upp det snabbast vinner helt enkelt. Glöm inte att lämna like på den här videon. Ni ska likea den här videon nu och prenumerera på kanalen om ni inte har gjort det. För det är en riktigt galen grej. Hör du ljudet? Ja, det är ringklocka. Ja, det måste trycka i ringklockan också. Fett viktigt. Jag är fan nervös alltså. Mat kommer. De här lallar man inte med. Let's go. Okej, vad tror vi? Hur kommer jag gå? Tror. Ja. Det är enkelt. Det är enkelt. Vi snackade lite om det innan, men alltså när vi var här för typ 2-3 år sedan. Eller mer, 4 år sedan. 4 år sedan typ. Ja. Du var 16 bast. Du klämde dig typ, hur mycket? 1,2 kilo. Det är hamburgare. Det är hamburgare. Plus pommes och grejer. Så jag tänker så här, du är ett säkert kort att ta med. Ja. Men du ja. Facka inte upp då. Nej, jag ska inte facka upp, okay. Jag ska leverera idag. Jag käkade ju 1 kilo kött i hamburgare mot Joppe för några månader sedan. Han vann ju med på tid. Jag käkade också upp det, men gjorde det på typ 10 minuter. Men jag tänker att idag är det liksom, det är inget snack som gäller, det är ingenting. Det är bara fokus på gris och få ner det i kaggen, det är enda målet. Ja det är enda målet. Så det är, men alltså grejen är målkomma, vad tror du om någon då? Jag hörs mycket om de där killarna, alltså, men de, jag vet inte alltså. Nej, de är djur. Men vi, jag vet inte, ska vi skrälla då? Bara... Ja, jag ska sätta ner dem i, trycka ner dem i fötter, vad säger man? Trycka ner dem i skorna och bara visa vem det är som bestämmer här på käken. Det måste... Som sagt, vi är inte bäst i världen på att äta på tid. Nej, men vi kan äta mycket. Ja, så att jag tror ändå att vi har liksom 12 år på de här. I ungtupparna? Ja. Så att det kommer vara erfarenheter som vinner detta. Det tror jag. Och jag vet ju att jag hör ju snacket mellan grabbarna. De är ju liksom lite väl övertagade. Ja. Vet, det kommer gå så fort i början, det kommer gå så fort i början. Och sen du vet, efter 5 minuter så här, man blir mätt. Då sjunker man som en sten. Och det vet vi. Vi har liksom hållit på med det här i 4 år. Ja. Och vi vet att det läget kommer vi aldrig till. Utan det tar en timme för oss att komma upp. Ja, precis. Så att som de sa förut här, det kommer inte handla om att snacka och se vad som är roligt här. Utan nu är det bara all in, käka. Ja, vår teknik är ju bara tugga. Ja. Men tugga liksom taktiskt. Taktiskt. Inte så stora tuggar, utan det handlar om liksom små och ofta. Tugga väl. Precis. Ja, men det här är ju... Det här är lall. Så det är då 1,5 kilo kött i hamburgare. Jag tänker så här. I min förra ätargrej, då hade jag en gul animal t-shirt på mig. Nu har jag en röd. Okay. Och det är animal. Och idag är jag ett djur. Bra. Och det är väl lite det man ska gå efter. Vad är du idag? Vi får väl avgöra vem som är djur eller ja, helt enkelt. Jag kan säga, jag har inte ätit på nästan 24 timmar. Jag har huvudvärk och nu... Vi kommer köra en timer på 20 minuter. Så den som har käkat mest på 20 minuter vinner. Ja, det är laget. Så ni är ett lag. Så ni får ju liksom... Ni får ju dela upp det där hur ni vill, vem som vill äta mest och sådär. Just det. Så kör vi helt enkelt. Och kan vi få ett 3-2-1 av någon så kör vi igång. Okej, okay, är ni redo boys? Ja. Yes. Kör vi. 3, 2, 1, go! Nu flyger vi. Åh, vad bra. Så bra. Alla är helt knappt tysta, det är bra konstruktion. Ja. Det är så jävla varmt. Många har ridit. Oklart. Jag har 2. Jaha, jag har mer. Vad startar man det?
Det ska vara grisigt att äta hamburgare. Inga jävla bestick och ting. Man måste bara köra med fingrarna. Skål. De gör det snabbt. Gör! Skynda dig! Skynda dig! Skynda dig! De är riktigt fokuserade, det är helt sjukt. Börja ta emot lite. Det är så? Ta emot för dig? Ja. Gör det! Det är lall. Det är lall där. Jag har 1, 2, 3, 4, 5 puckar kvar. Jag har gjort hälften. Din magsäck är större än vad du tror. Jag lovar det. Kage power. Kage power. Någon som blir kan torska. Nej, vi torskar aldrig det här. Det är skönt. Det är skönt. Det kylar ner lite typ. Och sen det är skönt. Det är varmt så fan. Nej, skit i det. Nu köpte! Okej, jag har 3 på. Nu börjar det. Va? Nu börjar det kännas. Okej. Vad? Nej. Armen. Jag har inte druckit vatten. Nu kommer Kom igen Anton, kom igen, jag har 1, 2 kvar. Behöver hit och äta. Mm. Jag kommer snart, vänta. 1 kvar, ja, det här. Vi kan ta det här om du skyndar dig. Nej, men jag ger mig min hand. Det är helt sjukt här. Åh shit, tryck den här nu. Bröm och min åt den. Nu har vi precis passerat 10 minuter och jag mår jävligt bra att ligga här faktiskt medan de här grabbarna står eller står, sitter och krigar. Ja, jag ska ta den här. Ja, fan vad gott det. Tycker du inte? Njuter den åt den. Jo, tryck. Du har mer här. Här. Kan han? Tack. Kan du? Hjälper du snart? Ser du något sätt kvar? Nej. Exakt. Kom då. Det här. Anton. Du. Vad gör du? Då åt jag precis 1,5 kilo kött. Ja. I want it i magen. Du har suttit grisar på det, men det får fan vara grisar. Tryck. Heter det ta majo, det hjälper. Nej, jag litar inte på det. Men det skit av majo alltså. Skynda dig! Skynda dig! Nej, du sitter bara och snackar. Va? Vem är alltid klart? Okej. Okay. Vem är alltid klart? Du! Ja. Oh. Jag äter från dig också! Skynda dig! Vad mår jag? Bro, kan du skynda dig? Jag har bränt blommen. Tror jag bryr mig eller? Ät! Alltså det är exakt lika mycket kvar för någon. Typ. Ja. Jag är besviken alltså. Jag är så besviken på det. Ja. Och de har typ en halv kvar. Kan du skydda dig bara? Kom igen! Bam!
Ska ta hela. Åh jävlar! Åh jävlar, hela! Hela grejen! Men det är lite små rester kvar, ska jag. Det är... Jag pillar ju bort. Vad är det fan, Erik? Jag såg på min gång. Har du vunnit det? Nej, jag kan inte skratta, min mage är så ont. Nej, jag har så ont i min gom. Jag kommer inte kunna prata i själv. Men vad? Jag har inte ont i gommen. Ja, det är ont i gommen. Nej. Det var vunnit. Vänta. Han tuggar fortfarande. Vi kan skilja oss. Jag satan. Nu går det. Vänta. Grattis som fan. Tack. Fan! Fan, vi torskar runt mest. Alltså, fan! 15 och 24 sekunder. Alltså, okej, okay, ni gjorde det bättre än vad ni förväntade, eller hur? Mm. Ja, tror jag. För ni sa innan, vi behövde en timme på oss. Jag trodde det. Ja. Ja, det är vi underskattade oss. Ja, det gjorde det. Det smakar blod i min mun. Okej, okay, alltså, jag åt ändå upp det på vadå? Under 10 tror jag. Du var snabbast av alla. Ja, jag var typ snabbast av alla tror jag. Ja, du var snabbast. Men jag drog ner. Det här pjäsen, ja, det här var ingenting att hänga i granen. Nej, det hänger aldrig med i granen. Jag trodde jag var bra på det här. Men som du, fan. Du var jävligt snabb i början. Ja, jag tror jag var det. För grejen var såhär, jag hade en taktik. För jag brände mig så jävla hårt i min gom. Så jag tog alla sidor för att det var kyligare. Men jag tror det inte gick fort alltså. Alltså grejen är att det körde vatten med hela tiden för att spala det ju. Och så är det lätt att svänga. Jag tycker det är snuskigt att ha kallt kött i munnen. Jag körde mayo som kylde ner. Jag har så ont i magen nu. Dock, jag trodde jag skulle vara sämre. Det här, hur mycket skulle du tippa på det här? 150 gram. Ja, max. Max 150 gram. En puck kvar. Det är en puck kvar ungefär. Det är opressad liksom. Ja, jag åt ju utav dig. Så jag åt ju strax över... Du åt inte en puck av mig kanske. Nej, men alltså en halv i alla fall. Lätt en halv. Ja, en halv puck kanske åt av mig. Okej, men säg 1-5. Helt ärligt, jag är ändå nöjd med min prestation. För jag är ju nybörjare liksom. Eller nybörjare? Jag är amatör. Ja. Okej, men ni som ändå är lite duktigare i det här. Vad fan, tycker ni att vi gjorde det bra ändå? Alla gjorde det bra. Det var ju kanonbra jobbat. Var vi bättre än vad ni förväntade er? Jag räknade med att ni skulle vara så här då. Jag trodde att när ni kom att det inte en chans. Och sen ni stod här och taggade upp så tänkte jag okej, de kommer besegra oss så jävla lätt. Nej, men vi hade liksom gränsen här uppe. Men där borta på hörnet var det klassiska nybörjarmisstaget. Man är skittaggad, det kommer gå svinbra. Och så äter man och så dör man. Ja. Det är det som jag kände bara. Fuck, men alltså jag har kollat jävligt mycket videos alltså, och försöker analysera det här och jag tycker de är säkert jävligt. Grejen är att ta det stopp så tar det stopp. Ja, det, går det är det jag kände alltså. Eller som jag sa, det är magsäck. Jag har alltid lite mer plats. Ja, det är skillnad. Fast på ett sätt känner jag inte, jag känner inte ändå att jag är mätt faktiskt. Jag känner inte den här mätta känslan än, men det är stopp. Man har någon annan typ, nu har vi matkoma. Åkte du 45 mil för att förlora? Fast jag vann ju på en grej, fast det tävlar vi inte ens om egentligen, så det är skitsamma. Jag är ledsen sa han. Jag var snabbast, du var långsammast. Ni var bäst. Fan alltså. Men det var alltså, det skiljer inte mycket. Nej. Det ska vara alltså det där lilla. Ja, det här är det som skiljer. Alltså hade ni kört all in för när ni trodde att vi hade börjat vinna, då slutar ni du typ. Hade du bara nötat där så hade det varit 30 sekunder efter oss. Det var riktigt close. Fy fan. För jag trodde ni hade mer dock, för jag såg att det låg lite kött på din bricka. Jag tänkte bara, kanske är mer än vad jag tror. Ja. Men det var bara en puck. Vågar man ställa sig upp? Ja. Är det farligt? Nej. Det är skönt att stå. Okej. Shit alltså. En kaggekäck liksom. Tänk dig att det är 1,5 kilo kött här. Ska vi kolla på den här också, minnen? Tänk, här ligger den här hamburgaren. Ja, där här. Ligger Där ligger den, fast lite mindre sådär typ. Ja, det är sjukt. Ja, jävlar. Men fan, grymt jobbat. Fan. Ja, ni med. Kul tack för tävlingen för att säga. Bra jobbat. Ja, det är kul faktiskt. Mm. Jävligt kul. Ja, shit alltså. Nej, men där, jag tycker alla gjorde bra ifrån sig. Det var kul. Ja. Du vet, jag tänkt på det här och sett fram emot det här så länge. Ja. Jag bara, fan, jag tror, jag kan nog vinna över om du. Hur länge har ni taggat, alltså, innan det här? Alltså... Alltså, ni två. Alltså vi har väl preparat typ senaste dygnet bara, men sen vi har taggat inför det här
sen vi fick confirm att det här blev av. Ja, okej. Okay. Det är ju typ en vecka ganska exakt typ. Ja. Så ja, nej men det var svinkul och stort tack till Tugg i GBG. Svinbra började och jäkligt schysst att vi fick vara här och göra vår grej. Det var asnice, dra hit och käka fan, det är svinbra, vi har varit här flera gånger. Ja, efter fyllor, efter... Nej, det är innan. Jaha, innan. Nej men boys, tack som fan, lite klibbiga händer men så får det vara. Bra match. Bra match. Och glöm inte att kolla in på Matkom också, för ni har filmat lite behind the scenes, eller typ såhär, vloggat lite. Yes. Jag avslöjar såklart inte vad som händer, men det finns lite behind the scenes. Ja, men den vloggen tycker jag ni... Där har vi lite, de sitter i den. Ja. Vi har ju lite försnack där, hur, liksom, hur ni, vi tror att ni tänker. Ja, men ja, ni har det. Det där ska jag kolla på, det ska bli riktigt intressant att se på. Ja, men jag länkar i beskrivningen. Och med det sagt så får jag väl säga tack och hej. Tack och hej. Tjena. Peace.